Jag börjar med att tacka alla som har valt att gå in och kika på min senaste video där jag fyller på gas själv. Och så vill jag passa på att påpeka bara att det finns ju en fara i det, för de är ju gjorda som engångsbollar. Så allt sker på egen risk. Men här kommer ett extrainsatt avsnitt som jag inte hade tänkt göra. Men i mitt förra avsnitt i min nya spellista då, på Gör det själv-grejer, så sågade jag sönder en vintergas. Och jag hade tömt den innan jag sågade den. Men vi ska ta upp lite hur man kan punktera en tub på ett säkert sätt då. Många säger ju, till och med återvinningen kan säga, borra hål i den bara. Då ska jag visa vad som kan hända om man väljer att göra det då. Nu tar jag den här vintergasen. Jag tror bara att se vad som händer helt enkelt. Har du en vass borr och kör med anpassat varvtal till tiden då, hur lång tid det tar att ta sig igenom, så kommer det ju gå bra. Men som alla som har massa olika borrar hemma och bara plockar upp en då. Den här har ju gått varm en gång i tiden. Inte så där jättetydligt då, men borren är helt sopslut. Och när jag borrar med den här med högt varvtal så kommer mängder med värme frigöras. Det är inte så bra. Det blir garanterat burksprängning. Eller så hinner den öppnas innan och gasen antänds. Nej, men det är självklart att det här kan vara rent livsfarligt. Det är ju bara att fantisera om att den här träskivan egentligen är gasen. Det kan ju lätt explodera. Burken i sig är ju spesad för att klara 40 grader på utsidan då. Här är ju flera hundra. Så nej, finns bättre sätt. Vi kollar på ett betydligt säkrare sätt då. Crunchit Jetboil som jag gjort den här då. Den funkar så att man skruvar dit den där. Och så släpps gasen ut. Det var det sista som var kvar då. Det blir ju verkligen frost där. Så kallt blir det när vätskan övergår till gasform då. Men nu är den här helt tom. Men för att få slänga den i metallåtervinningen så måste den också vara punkterad då. Då bygger den här på att sätta fast den i ängan, sitter i bergfat. Där på den en spets. Så trycker jag här, då kommer det gå hål i tuben då. Vi provar. Jag vill inte trycka så hårt eller. Och där är ett hål. Och jag vrider den runt så här. Och nu är den här klar då. Så nu får man ju slänga den här på metallåtervinningen. Det blir lite mer komplicerat annars. Så det är så här jag gör när en tub har tagit slut då. För den är nästan aldrig helt slut. När jag överfyller då. Det brukar bli lite kvar. Men den verkar ju jättebra då. Och har du inte en sån här så finns det ett annat sätt som är exakt lika säkert. Helt gratis. För de flesta som har normala köksprylar hemma. Jag ska visa. Kök har ni ju. Kan ni släppa ut gasen med det? Kan stå så där och tömma sig själv. Och den här idén jag ska visa nu kom jag på när jag höll på att fylla över gas. Samtidigt höll jag på att laga mat och öppnade en burk. Så kollade jag på gastuben och såg det. Det är ju en konservburk. I princip. En lite buktad botten. Som annars är det som en vanlig konservburk.